God morgon, god morgon! Tisdag morgon, dags för nya lektioner, Ville. Han du i tid till lektionen? Eller vill... Ja, det var precis. Jag vill ta kom en minuter. Då ska vi se, hur ser vår schema ut idag? Vi börjar med samhällskunskap. Samhällskunskap, Ville. Ja. Och sen har vi kemi! Kemi, oj, oj, oj! Och sen bild! Och geografi. Ja, men det är bra ämne. Då kör vi på det. Ja, men det är lite vi har 70 meter kvar. 70 meter. Vi går. Nej, bara följa. Inte. Ja. Du får prova på det. Ja, tyvärr hinner jag inte ta in. 19 meter kvar. Klockan ringer snart. Det är skola. Ja, ni hittar också hit. Det var en väg där. 10 meter. Det var det som var hemma. Är det det vi ska sätta? Kunskap i makt, säger de till 4. Internet, geocaching, dagstidning. Ja. Ja, vad är det som ger? Den ger ingen direkt ledtråd kan man säga. Snygg, wow. Men de har varit duktiga, de har tagit väck kretskort och sånt. Vad har du loggrejset? Den var faktiskt bra. Så? Ja. Det var till samhällskunskap det. Samhällskunskap, lektion färdig. Den pennan va? Loggar vi tvn. Då var rasten slut och beger vi oss mot kemilektionen. Kemin. Undrar vad den kan handla om. Jag vet inte, vi har ju med bara. Hade du bra betyg i kemi? Nej. Jag vet inte vad jag hade. Säg inte att man ska. Man ska över. Ja, jag tror den ligger här med en tugg i platsen. Då fattar vi att detta är kemi i alla fall. Rätt, Ville. Jag har min keps. Ja. Sen har den kepsen. När den kepsen tar slut så lägg dem i denna. Där var burken. Låg burken. Nu ska jag ha en penna, men det ligger i burken där ute. Det var lite speciellt den där kemin. Vi har bild. Vi kommer backen. Det är jävla terräng vi är i. Det här är den värsta vi har varit i. Ville, detta var inte denna backen. Jag ser den. Jag ser bilden. Där är en fågelholk. Det är fågelholk. Are you coming my friend? Är det när man inte geocachar så ser man inte det. Ska vi öppna? Öppna. Open. Det var en dubbel. Åh fy fan, nej. Jag undrar varför han siger näven. Var munen det? Varför skrämmer bort myggen? Oj! Jag kan ta det så du inte bränner ner. Ska wow! Man, ska man bara skriva sitt namn? Ja. På en tavla. Åh! Oh, vi måste rita något jävligt snyggt. Så. Då ska vi börja här. Denna tavla. Denna, de har, när den är absolut helt full, kommer de ta tavlan och sätta upp den. Vi snor tavlan och sätter upp den där hemma. Jag har mygga här.
Här kanske? Mm. Så där tog det. Myggen går inte på mig på 19. Där? Ja. Men det var rätt snygg någon som har målat här. Geocaching med märke. Så snygg. Geografi avslutar vi med. Just du, sista lektionen. Fan vad gött. Ja, sista för idag. Sista för idag. Gött, grabbar. Måste man? Här ska vi bygga. Nu ska vi se vad detta är för geografi. Eller vad nu är. De var rätt stor då. Ja. Råttan. Ska vi ut och resa? Ja, det är ju geografi, det är ju ryska typ. Kodlås. Jäklar. Nu har vi fått fram koordinaterna, eller siffrorna. Du. Vi säger givetvis inte vad det är för siffror. Vad finns det i? Loggboken ligger där i. Det är väl det jag menar. Perfekt. Gött. Tisdagen är avslutad. Vi har klarat av alla lektioner. Vad hade vi? Kommer ni ihåg vad vi hade? Vi hade... Kemi. Kemi, bild. Samhällskunskap. Och geografi. Så nu är vi lediga för idag. Jajamän. Ses vi imorgon. Gör vi. Hej hej.